Försvars intervjuserie av partiledarna i Sveriges riksdag sker ju under en dramatisk omvärldsutveckling. De genomförs både före och under Rysslands invasion i Ukraina. Och vi har ändå valt oss att behålla samma format och frågeställningar för att det ska vara så lika förutsättningar som möjligt. Med oss idag den 17 mars så har vi Nooshi Dadgostar, partiledare för Vänsterpartiet. Varmt välkommen till Folk och Försvar. Tack så mycket. Mycket trevligt att ha dig här i vår intervjuserie. Mycket trevligt att vara här. Vi kommer prata om säkerhetspolitik, försvarspolitik och slutligen lite krisberedskap och totalförsvar. Mm. Vad ser du är det största säkerhetspolitiska hotet mot Sverige idag på kort sikt och på lite längre sikt? Det går ju inte att komma ifrån att vi i vårt närområde nu har sett en brutal invasion från Rysslands sida mot en suverän stat på vår egen kontinent. I hjärtat av Europa har vi nu sett ett krig. Så vi befinner oss i det svåraste säkerhetspolitiska läget på mycket, mycket länge. Det är ju ett flagrant brott mot folkrätten. Alltså hela vår internationella ordning står på spel. Och det är därför varit så viktigt för oss att hjälpa till på olika sätt. Alltså allt ifrån att nu Sverige nu skickar matransoner till sjukvårdsutrustning och militära medel. Det är en mörk tid vi är i och kommer förmodligen att leda till att vi kommer diskutera de här frågorna mycket framöver och ompröva en del av de positioner som Sverige kanske har haft fram till nu och hur vi ser på framtiden helt enkelt. Vi är ju till exempel överens om att vi ska rösta upp försvaret, alla partier. Så. Rysslands invasion av Ukraina kommer onekligen utmärka 2022. Mm. Och väst har ju visat väldigt stor enighet i kraftfulla sanktioner mot ryska regimen med flera. Vad kan Sverige göra mer? Finns något vi kan göra? Vi hade önskat att man gick in med lite ännu fler sanktioner mot Ryssland. Alltså att man bröt alla ekonomiska affärer med den ryska staten. Och tänker du på... Jag tänker på diskussionen kring SWIFT till exempel som vi har haft. Vi har ju länge varit, jag har under hela den här vintern talat just om den ryska gasen som ett stort säkerhetspolitiskt problem. Alltså elförsörjningen är en central säkerhetspolitisk fråga som har varit underskattat länge. När Europa handlar med den ryska gasen då finansierar vi också krigskassan, den ryska. Och det är oacceptabelt tycker vi. Så på olika sätt skulle vi behöva göra ännu mer och frysa de stora oligarkernas egendomar och lyxvillor och fastigheter och allt vad det är som finns i Europa. Om Putin så att säga vinner något på detta, vad visar det omvärlden? Vad betyder det för oss som Sverige som ett litet land som också är alliansfritt till exempel? Jag tror att det är helt centralt att vi är så samlade nu. Han hade inte förväntat sig det, men det är ett styrkebesked att vi kan vara det. Du nämnde försvarsmateriel som ju Sverige har varit med och skickat också till Ukraina. Mm. Där ändrade ni er inom Vänsterpartiet. Mm. Kan du beskriva lite grann hur resonemanget gick? Det var ju en väldigt snabb process. Och det är inte en enkel bedömning. Det är mycket enkelt. Alltså i slutändan landade vi att det här är så centralt för svenska säkerhetsintressen också. Att folkrätten upprätthålls. Därför att det är det som är hela grunden i vårt eget sätt att se på att Sverige bestämmer över sig själva, vi är ett folk, här bestämmer vi i Sverige och inget annat land så att säga. I andra vågskålen ligger förstås att det drar in Sverige i kriget, det riktar en, så att säga, blickarna mot Sverige och svenska medborgare. Det är klart att hotbilden mot oss som land kan öka och jag som politiker i Sverige, hur värderar jag det? Det är klart det är inte enkelt, men vi landade ändå i att här är folkrätten väldigt viktig och vi måste göra allt vi kan för att upprätthålla det här nationella självbestämmandet är så centralt för världen och för oss och för Sverige. Mm. Ni beskriver att ert parti vilar på en socialistisk och feministisk ideologi. Hur formar det er säkerhetspolitik? Men det är väl återigen det som är våran demokratisyn, att i Sverige bestämmer vi som bor här. Inget annat land kan domdera över oss.
därför ska vi också liksom bestämma vår egen säkerhets- och försvarspolitik, och det bygger ytterst på att vi också ska ha ett starkt nationellt försvar. Och det som utmärker kanske vår demokratisyn är också att det ska vara ett folkligt försvar. Mm. Vi är starka anhängare av värnplikten. Det är viktigt att det finns liksom, vi försvarar oss själva. Att det finns en förståelse för att alla är med. Mm. Och vi försvarar vår egen demokrati och vår egen frihet. Och därför behöver så att säga det finnas en demokratisk aspekt i detta. Sveriges doktrin, säkerhetspolitiska doktrin, är ju att vi försvarar oss tillsammans med andra. Och den nuvarande regeringen har ju de senaste perioderna, två perioderna då, fördjupat och utökat antalet samarbeten som vi har. Både bilaterala samarbeten och trilaterala, och även fördjupat samarbetet med NATO. Delar ni den här synen på svensk doktrin? Och om ni hade makten att bestämma helt själva, vad skulle ni då vilja? Kommer efter valet. Det är klart att vi ska samarbeta med andra. Även i den här säkerhetspolitiska väldigt allvarliga situationen har det ju varit centralt att vi har kunnat gå ihop med alla andra europeiska länder och även USA i det här fallet då, och kunna stå upp för viktiga värden. Just försvarsfrågan är ju liksom det nordiska samarbetet centralt, och vi tycker den fördjupade samarbetet med Finland är väldigt viktigt och bra. Även liksom länderna kring Östersjön är ju viktiga att samarbeta med. I grund och botten kan vi då inte outsourca, skulle jag säga, vårt eget försvar ändå. Alltså att man ska vara medveten om att det är i grund och botten ändå så att vi känner till vårt land bäst. Vi vet våra svagheter och styrkor. Vi kommer ändå behöva själva träna oss själva på att försvara våra landgränser. Men i samarbete med. Vi kommer alltid behöva träna med andra, öva med andra, finnas liksom tillsammans med andra i vår närmiljö. Och hur ser ni på det fördjupade samarbetet med NATO? Men nu är ju vi väldigt berörda, skulle jag säga, av den ryska invasionen. Och då är ju Ryssland ett väldigt stort, det kommer många behöva se nu som ett stort hot. Sen behöver vi hela tiden vara medvetna om att i framtiden kan det komma också andra hot. Så att vi inte, det finns en risk alltid att mitt i en kris också bara mobilisera inför det förra kriget. Vi lever i en svår föränderlig värld framöver. Och det finns också andra faror. Och även där då är det svårt att se till exempel att ett NATO-medlemskap från Sveriges sida skulle bidra till fred i Ukraina. Eller att mycket stora NATO-övningar nu skulle minska spänningarna. Det kan vi inte heller se. Och att delta då i krig, kanske i framtiden, med Erdogan eller Viktor Orbán. Vi är också tveksamma till att vi skulle tvingas till det, så att säga. Då vill vi i Sverige ha det valet själva. Vi vill ha en egen överbefälhavare i Sverige för att kunna göra de bedömningarna. Så därifrån kommer liksom våra tveksamheter, utöver det självklara att det är ett kärnvapenparaply, vilket utrotar mänskligheten, vilket är väldigt farligt. Men det fördjupade samarbete som vi har med NATO, det ställer ni upp på? Nej, just det som jag är inne på, att övningarna också kring Sverige med värdlandsavtal och så, det har inte minskat spänningarna. Inom Europa så är det mycket som tyder på ett fördjupat arbete inom försvars- och säkerhetspolitik, eller det är en diskussion som pågår om en fördjupat sådant samarbete. Hur ser ni på det, och vilken roll bör Sverige driva i det? Återigen, positivt med säkerhetspolitiska samarbeten. Men att ha en stående europeisk armé, det vet jag inte hur många länder egentligen som är beredda att gå så långt. Eller att ha just en europeisk överbefälhavare till exempel. Mm. Internationella insatser är någonting som också har diskuterats mycket på sistone. Innan Rysslands invasion så var det i alla fall mycket fokus med Afghanistan och Mali. Hur ser Vänsterpartiet på Sveriges engagemang i internationella insatser framöver? Dels så är det väl svårt att ha väldigt allmänna principer, utan man får ju bedöma då vad det är för insatser vi går in i. Och de är ju ofta, de ska vara fredsbevarande, det är det yttersta
verktyget vi tar till, att vi går in med våld så att säga för att tvinga fram en fredlig lösning. Det är ju syvende och sist det som vi ska göra. Och vi har ju varit ganska noga med att det ska finnas en folkrättslig grund i detta eller FN-flagg för att vi ska kunna delta då på olika sätt. Vi måste ju liksom så att säga ställa upp för omvärlden för att skapa fred runt om i världen. Men om jag får säga något lite större kring den frågan så är det ju såklart att vi har ju med tiden fått allt mer av ett insatsförsvar i Sverige. Vår uppfattning är inte att vi ska gå tillbaka till det gamla invasionsförsvaret som vi hade förr i tiden. Men vi ska också komma ifrån det här, utan vi kommer att se en utveckling nu framöver som handlar mer om att rusta upp det nationella försvaret för att skydda våra egna gränser. Den svenska försvarspolitiken har ju under de senaste två försvarsbesluten markant fått mera medel och rustats upp. Vad är er syn på att svensk försvarsförmåga idag efter de här två perioderna? Ja, men jag tycker det är en bra utveckling. Under alliansåren så la man ner många regementen och man la ner värnplikten som vi var väldigt kritiska emot. Sen ska vi ju nu gå upp till, alla kom överens igår då, partierna, om att vi ska gå upp till 2% av BNP till försvaret. Och vad betyder det egentligen? Tänker min bedömning är att man kan inte bara tänka att det löser sig, vi häller massa pengar i en kostym som redan finns och har inga andra diskussioner. Så kommer det inte vara riktigt, utan om vi då ser framför oss ett försvar som har betydligt fler värnpliktiga, det kommer ta en tid tror jag att bygga upp den här enorma utbildningsorganisationen som det är. Jag tycker att det är värt det, att det är bra. Vi vill ju också återinföra civilplikten. Vi tycker den militära värnplikten väldigt bra att den återinförs. Men civilplikt kommer vara centralt i konflikter, i kriser såsom pandemin och i krigssituationer då som vi ser i vårt närområde idag. Därför att det civila måste fungera för att det militära ska fungera också. Allt det där kommer ju vara, jag var där igår som ni vet på Amfi-ettan, de tog ju själva upp det väldigt mycket. Så att säga. Att de här frågorna är viktiga. Hur ser vi till, jag pratade med överstelöjtnanten där som sa, ja mina killar och tjejer kommer ju inte när förskolan stänger. Så jag menar, vad ska barnen vara? Och så. Mm. Så det är en del, så det tycker vi också bör återupprättas i detta. Men vi ska ha förstås en mycket större kostym för den militära värnplikten. Men sen behöver vi förstås heltidsanställda specialister som kan hantera avancerade vapensystem. Som kan finnas med i grupperna av värnpliktiga, som var värnpliktiga kanske för 10 år sedan. Och liksom upprätthålla stridsmoralen. Och det handlar i grund och botten också om det som vi ser i Ukraina nu. Mm. Vi behöver en stridsmoral. Det måste liksom, det är det som folkligheten också handlar om. Att inte ge upp eller bara skjuta det till specialister. Men alla de här delarna behöver finnas med. Och sen behöver vi fundera på vad kan vi göra för hemvärnet. Mm. Som förstås också är en nyckel i detta. Folkförankringen som du nämnde har ju påverkats av att värnplikten har varit vilande under en period. Och förutom värnplikten som du nämner, vad mer kan man göra för att öka folkförankringen och behöver den öka? Det här med att kunna göra civiltjänst kanske kan leda till att många fler också blir intresserade och inser att man kan ha väldigt många olika roller. Alltså läkare, sjuksköterskor, mekaniker och alla dessa personer kommer behövas. När hela systemen fallerar så måste våran försvarsmakt ändå fungera. Vi har ju värnplikt idag, men problemet var ju också att det blev ju inte så många fler värnpliktiga trots allt. Att bara utöka det antalet personer kommer ju leda till att många fler kommer in. Och sen är det väl frågan om hemvärnet som är liksom kanske det bredaste försvarspelaren vi har. Staten har pekat ut några områden som särskilt eller väsentliga nationella säkerhetsintressen. Och då är det luftförmåga och undervattensförmåga, det vill säga flygplan och ubåtar i andra ord. Det här får ju både säkerhetspolitiska och ekonomiska konsekvenser. Hur ser ni på relationen mellan staten och
försvarsindustrin? Ja, men det är klart, har man en försvarsmakt så är det ju bra att kunna ha en industri nära sig i landet som vi också kan få reservdelar ifrån, som vi har lite inblick i. Så att vi inte heller bara är beroende till exempel av brittiska och amerikanska militära vinstintressen, eller vad man ska säga, utan vi ska ju ha försvarsmateriel som är väldigt anpassade till svenska förhållanden. Mm. Cyberförsvar. Efter attackerna mot Coop och även som man har sett nu i kriget i Ukraina så är cyberförsvar en omdiskuterad förmåga. Försvarsmakten håller nu på att upprätta ett cyberförsvarsförband i Linköping bland annat. Vad är er syn på vilken förmåga som Sverige ska ha inom cyberförsvar? Ska vi bara kunna vara defensiva, det vill säga kunna försvara oss emot, utan måste man också kunna vara offensiva och slå tillbaka till exempel? Alltså att vi ska gå in i andra länders... Ja, att kunna göra cyberattacker mot en angripare. Det tror jag inte är så positivt till att vi ska göra. Om jag bara lite kort får bredda det du säger, att krig är ju inte bara... Vad ska man säga, det finns också hybridkrig på olika sätt. Det handlar om det du är inne på, cyberattacker, det är desinformation. Så det finns ju många olika sätt att bedriva krigföring på, och cyber är ju ett av det. Där behöver vi förstärka oss helt klart, och vi behöver kunna skydda oss mot angrepp. Och Coop är ju ett bra exempel på det. Det behöver vi definitivt förstärka. Det här är ju en central del när vi lever i datatiden. Liksom. Mm. Tack. Just nu läggs ju väldigt stora resurser på att bygga upp ett totalförsvar igen. Och både ett militärt och ett civilt sådant. Och vad är det ni tycker är den viktigaste prioriteringen i återuppbyggnaden av ett totalförsvar? Vi tycker att de säkerhetspolitiska dimensionerna av många beslut vi fattar i Sverige idag är för frånvarande. Mm. Alltså har man in ett kinesiskt företag som till exempel kontrollerar personer på Arlanda, eller att vi säljer ut vår tunnelbana till kinesiska företag, så vet vi ju att de företagen är kopplade till kinesiska staten. Och att de får mycket information från oss. Eller att vi gör oss så beroende av rysk gas till exempel, har ju vi påtalat gång på gång är ett säkerhetspolitiskt intresse. Så det är en sak överhuvudtaget idag, skulle jag säga, att vi måste fatta beslut med säkerhetspolitisk dimension i. Är det rimligt att vi har svenska skolor som ägs av saudiarabiska intressen till exempel och så? Det är en dimension av det. Och sen just civilplikten, se till att vi har sjukvårdare, att vi har kontroll på hur vi gör om det blir ett väpnat angrepp. Mm. Och förstås det vi har diskuterat under hela pandemin. Beredskapslager. Det militära försvaret är ju idag väldigt beroende av det civila samhället för att kunna lösa sin uppgift. Och vad ser ni i det avseendet är det viktigaste att prioritera inom civila försvaret för att man ska kunna stödja det militära försvaret? Det är ju så mycket olika saker. Alltså just det här som överstelöjtnanten sa, att jag får inte hit mina killar och tjejer om inte förskolan fungerar. Mm. Alltså i grund och botten handlar det om de vanliga, centrala sakerna. Förskolan måste kunna hålla öppet även under ett krigsangrepp faktiskt. Eller vi måste se till att vi har kontroll på den el som produceras i Sverige. Att den inte försvinner ut någonstans i massa elledningar. Vi måste se till att det fungerar. Och infrastrukturen alltså är väl helt central för att vi ska kunna få fram materiel till trupperna då i så fall. Nu ska jag inte ge dem några idéer, men liksom, kan man inte gå på ett väldigt stort gäng med vapen, ja, men då går man ju på rälsen istället. Vi måste verkligen skydda vår infrastruktur. Och det behöver vi också göra i de beslut vi fattar idag. Vi tror att vi kan lägga ut allt på privata intressen. Men det gör i slutändan att det kan vara stater från Ryssland eller Kina till exempel som köper vår egen infrastruktur. Jag tycker faktiskt på riktigt att vissa saker kanske ska vara kommunala eller statliga helt enkelt. Det kanske är så att infrastruktur
är en typisk basvara i samhället som är, vi behöver ha kontroll över. Nu har vi haft pandemi i 2 år. Det är förhoppningsvis klingat av, eller klingar av fortfarande. Vad är de viktigaste lärdomarna för vår krisberedskap i de här 2 åren, säger du? Vi har lärt oss mycket, tror jag. Vi har lärt oss att vi har väldigt långa och sårbara leverantörskedjor över världen i allt det vi behöver och gör. Vilket gör att vi måste bli mer självförsörjande i Sverige, i större utsträckning i alla fall. Vi behöver beredskapslager. Det är väldigt många som saknade dem. Respiratorer och skyddsutrustning och annat. Får man ju se hur man administrerar den typen av beredskapslager på olika sätt. Och de behöver ju uppdateras och bytas ut och sådär. Och sen har vi nog lärt oss att äldreomsorgen och sjukvården i vårt land behöver rustas upp ordentligt. Det kommer också påverka i ett, framförallt sjukvården och säkerhetspolitiskt perspektiv. Och sen är jag rätt övertygad om att det finns en känsla av att vi har privatiserat ut. Vi har lagt ut mycket av vår äldreomsorg till exempel nu när vi sitter i Stockholm på en marknad där det är väldigt många olika aktörer som har väldigt många olika bilder av hur den här verksamheten ska fungera, och det är rätt svårt att i en kris samla alla dessa och gå mot ett håll. Så du tappar ganska mycket kontrollen över besluten, att de blir liksom genomförda. Det tog ju väldigt lång tid här i Stockholm till exempel att få in alla hemtjänstföretag och säga vi kan inte ha 16 timanställda personer som går in till en äldre. Och det tog, jag tror nästan att det genomfördes aldrig, för att det liksom sjunker inte ner när alla ska säga sitt och det är tusentals aktörer och sådär. Så du får en väldigt splittrad organisation, och ibland kan det vara så att vissa väldigt centrala funktioner i ett land måste hållas ihop och hållas sammanhållna så att du får tydliga, klara beslutslinjer som snabbt kan genomföras och sådär. Tack! Och det var vad vi hade med för idag. Tack så hemskt mycket, Nooshi, för att du ställde upp i vår intervjuserie. Tack! Trevligt att ha dig här. Det var väldigt kul att vara här.